Okej, nu ska vi se på farsan på bio på filmstaden Sergel. Oj, hur zoomar man? Ja, där. Torgshallen, filmstaden Sergel, där ja. Där ska man bara zooma ut också. Här är Alexandra Alex med A-L-E-T-S som jag kallar henne istället för X. Ja, ja. Hej, hej. Hej. Jag filmar honom. Jag filmar han. Hurri, hurri. Ja, men hej, hej, Viva. Kan vi typ gå och prata med några i ståndet här som det heter? Det heter ju så. Det är lite mobbat då, men vi pratar med... Hej, hej. Hej, hej. Jo, alla människor. Jag får filma någon. Hej, hej. Nu kommer jag också med på film. Oj, vilken coolish-maskin, ja. Vi pratar med någon i ståndet, kom. Nej, kan du kika? Ja, men man spelar boll, då får med. Sånt får man tåla om man jobbar i ett ståndet. Åh, åh, vad gott. Oh my god. Ska vi köpa popcorn? Hej, hej. Vad gör du? Jag filmar. Hej! Hej! Vi kan vända dig för det här. Hej, hej! Sista minuten, är det där? Nej. Njam, njam! Alltså, ni får vara 10 nu. Kan det bli godare, eller? Vem är det här, jordgubbar? Hallon 10. Halva priset. Vi vill ha om vi får gratis. Tagen. Fett glada människor det är här alltså. Okej, nu går vi in i det här stället. Vad det nu heter. Just det, bio heter det. Jaha, Sergel. Sergels bio. Biograf. Heter det så? Ja, jag säger det. Jaja. Nu ska vi gå upp för en trappa. Trevligt. Nej. No way. Nej. Tjena alla fina människor. Nu filmas det. Du, förresten, fina lilla filmkamera, han där i randig tröja har jag sett på Gröna Lund. Han där i röd, vit, randig tröja. Han är fett cool i show. Han ligger med Jenna i taket, lyser stjärnorna här. Jag kör, Alex. Jag vet inte vad ska jag dricka. Du ska vänta. Båda. Sprite. Maybe baby. Du ska Fanta. Fanta. Åh, det låter faktiskt jättebra. En Fanta. Ja, nu ska Alex beställa här. Fint, fint. Om jag ska få tack, tack. Varsågod, säger man då. Varsågod. Vad duktig hon är. Håller ni inte med? Håll med. Ja. Åh, så coola. Kolla, Fanta. Popcorn. Yay. Alexandra. Yay. Yay. Åh, de är varma. Oj, den var större än vad jag trodde. Och den här ska vi reda på. Kan man salta dem mer? Ja, kan man göra det. Alex och den kära popcornasken. Tack så mycket. Tack, tack. Nu går vi hämta salt. Salt. Oh my god. My love. Ta din cola. Den är din Fanta. Alltså jag släpper den här. Oj, den var också stor. Wow, Fanta. Fanta, yay! Vad
farsan reklam här. Yay! Gör så igen. Ta ett sug, gör det kräftigt. Vad fint. Ska ha ett popcorn. Eller tre. Eller fem. Halt! Det är så jävla överfint. Nej! När blir filmen? By the way. Prick. Prick eller hel, Alexandra? Vad säger du? Prick. Prick. Rand, säger jag. Alltså, hur ser jag bra? Hur mår du? Jag blir sur på den här. Jag säger rand, Alexandra säger prick. Och vissa andra säger hel. Min humor. Min humor är bäst, hallå. Dissa mig. Eller? Nu ska jag också suga på min cola. Nej, det går inte att säga i den. Okej, lika vi inte. Oj, vilken sam 13 sa? Sa hon? Jag har ingen aning. Hur kommer du ihåg det? Minnet är kort. I alla fall när man inte är rika. Och så går man och bär på en dricka också. Vem? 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 Såg du en kille eller vadå? Jag såg honom. Hallå där. För ego får man inte vara. Håll med om att hon är egotrippad. Kan man behöva gå ibland? Jaha, ska vi sitta? Åh, fett coola väggar, by the way. Först är alla här. Nej. Så här superfint tycker jag. Mm-hmm. Alexandra och Emma HR som åker insyn på Gröna Lund. Åh, den här var ju fett coolig. Thirsty? Yes. No, I have my Fanta over there. Fanta! Va? Vad sa du? Åh, jag vill också ha popcorn, din lilla unge. Wow. Vet du att jag har filmat i snart 8 minuter? Jävlar. Duktig, Eva. Mm-hmm. 10 ska det bli. Jag blir rädd att mig 10 så sänker jag. Okej. Kolla. Tills när filmen börjar. Reklamen då? Ja. Och sen börjar man filma igen under filmen. Så behöver personen som ser den här videon behöver inte. Okej, jag liksom tappade den här så det var därför jag pausade. Så. Duktigt, duktigt. Fick du biljett? Ja, okej. Hej då. Åh, fett coolish den vill jag se. Yay. Dumma cola. Du ska krångla så där. Nej. Fanta. Oops. Okej. Vad heter det? Förnedra. Nej, vad heter det? För nej. Så här liksom så här var så taskig mot den. Nej. Vad heter det? Jaja. Förbannat. Hur kan jag förbannat min Fanta? Heter det så? Okej. Liksom göra något taskigt eller liksom förnedra ni. Så här. Vad heter det typ? Alltså typ att man alltså va? Fantastiskt. Oh my god. Vad fint det var. 11 13 står det för er som inte ser det. Nu ser ni väl det. Tja folket. Nu ska man filma, ja.
Nu ska man in i biosalongen. Nummer vadå? Vad är det för nummer? 13. Lika gammal som jag är. Trevligt va? Oj, här var det mörkt, man ser knappt. Nu ska vi gå in här. Så, hejdå, puss puss. Jag älskar er allihopa som kollar på den här videon.